Tjenare, tjenare. Nu ska jag göra ett litet smaktest här. Och idag ska jag testa piña colada mitt på blanka dagen. Den här kommer kunna få från 1 till 5 kokosnötter. Ska vi ta och smaka här. Ser fin ut i konsistensen tycker jag. Så här krossad is i, ni vet. Mm, lite krispigt så. Ska vi se. Fem. Jag fick 5 kokosnötter.